Idag ska vi kika lite närmare på hälsovårdssektorn och dessutom så blir det både spaningar från rapportperioden och några bra case. Välkommen till dagens börslunch. Ja, varmt välkomna denna dag till dagens börslunch och varmt välkommen till dig Lars Frick som är analyschef på Aktiespararna. Tack, Superkul att du är här. Det är roligt att vara här. Du, jag tänkte vi skulle börja sådär generellt övergripande. Vi har haft en ganska bra börs, jag tror nästan vi står på all time high. Ibland kan det kännas lite märkligt med tanke på alla konflikter och alla problem vi har där ute. Vad är din känsla kring liksom ekonomin i stort och rapportperioden kanske också? Rapportperioden har varit förvånansvärt bra tycker jag. Det är jätteintressant. Precis som du säger, nyhetsflödet har ju dominerats av negativa nyheter. Framförallt då energioron. Och för mig då så tycker de som kan den marknaden sagt att det värsta väntar. Nu har vi under en period kunnat kanske jobba ner lager och strategiska reserver och så vidare. Men snart kommer det slå igenom på liksom, till fullo. Men det har vi inte sett i rapporten, utan tvärtom. Det har varit bra tillväxt, det har varit bra lönsamhet och stark orderingång. Så ekonomin fungerar och det kanske är en lärdom från covid-pandemin att det var ju också en väldigt enorm störning utöver alla andra problem och lidande förstås. Men ekonomin repar sig rätt snabbt och hittar nya vägar logistiskt, ekonomiskt. Och kanske ser vi lite samma fenomen här att på något vis så kanske man kan förändra varuförsörjningskedjor och så vidare och på något vis parera de här utmaningarna. Lite som känslan ibland kring Hormuzsundet, att man hittar nya transportvägar, nya pipelines och nya sätt att få ut olja. Man har upptäckt ett nytt sund som man kan använda istället. Men det är jättefascinerande och jag tycker att någonting som man kanske kan ta med sig då, för att när man läser det här negativa nyhetsflödet så blir jag naturligtvis väldigt nervös. Och om man backar lite grann, vi har ju en graf här då, det här är från FNs handels liksom sektion då. Och då har de tittat på rullande 12 månader, varor, hur världshandeln då har förändrats. Det är upp 9,3% tror jag det var, nästan 10% där då. Men framförallt om man tittar på kvartalsvisa utvecklingen så har den varit stigande från tredje kvartalet, 3, 4, andra kvartalet här i år då. Mycket inflation, så att det är priser som driver, men det är fortfarande stigande volymer. Så att det är en positiv trend i världshandeln. Så att det ser rätt bra ut där ute. Ja, och sen så har vi också en graf med oss från SCB som också visar lite på svensk bra momentum. Precis, den här kom ju idag och jag tror att det är maj då som är den senaste datapunkten och då var exporten upp 9%, i importen 8%. Och i exporten så är det 4% volymökning. Nu blir det här kanske lite tendensiöst, det här är en väldigt lång graf då, det är ett par decennier. Men det är den där lilla kroken i slutet längst till höger då som är 2026 och det är en rätt markant ökning. Och det är väl också signifikant, vi har haft flera år då där det faktiskt varit negativ utveckling och nu plötsligt vänder det här. Så att det kan man väl ha med sig när man tittar på rapporterna också, att om man blir överraskad över hur bra orderingången är för stora verkstadsbolag så kan man ju liksom se helhetsbilden här att världshandeln växer, import och export växer också i Sverige. Ja. Du pratade lite tidigare om det här att följa momentum. Om vi nu ska liksom tänka sig att det här fortsätter, vad är liksom man ska hitta? Ska man fortsätta köpa verkstadsaktier eller ska man byta till andra verkstadsaktier som har liksom laggat lite? Eller hur ska man tänka? Ja, det är 10 000 kronors frågan lite grann. Jag tror vi på Aktiespararna har väl haft en mer traditionell lite value och försökt hitta eftersläntrar och kanske undervärderade aktier och sådär. Och det har inte fungerat särskilt bra det senaste året, för det har varit så koncentrerade uppgångar och väldigt, väldigt momentumdrivet. Och jag tror väl att det får man väl fortsätta göra. Men till exempel då den här stora versus små bolag. Att fortsätta köpa large cap, men kanske inte då de tidigare dragloken. ABB, Sandvik och Epiroc har ju varit jättestarka inom OMXS30. Men alla de tre bolagen då kanske blev lite grann av en besvikelse i Q2. Och det tror jag inte så mycket för siffrorna som var bra, utan det handlar mer om att förväntningarna är så väldigt, väldigt högt ställda på just den trion och kanske några till. Så fortsätt köpa large cap-verkstad, absolut. Men kanske då titta på bolag som Assa och Alfa Laval istället. Så att man har temat med sig att fortsätta köpa stora bolag, fortsätta köpa verkstad. Men kanske inte de tidigare kursraketerna. Nej.
Om vi tittar lite vad som hände i natt och så var det ju väldigt stora nedgångar på Asienbörsen och det har varit nedgångar i USA kring AI-temat och det här med att man håller på att fondera varandra, att det går runt som i en cirkel och att man oroar sig för avkastningen på de här typen av jätteinvesteringar. Och nu också att Kina både lanserar nya språkmodeller som utmanar de tidigare och man har inte lagt lika mycket pengar på dem och de är kraftiga, fullare och att man själva ska börja investera i den här typen av industri. Och vad tänker du om hela den här liksom AI-hypen som vi har haft? Det är jättesvårt. Jag brukar ju dra någon kliché varje gång jag är här och en som återkommer är väl här att man överskattar trender på kort sikt och underskattar dem på lång sikt. Och just nu så AI absolut, det tror jag är ett jättespännande tema för många år då. Men vi är ju i någon väldigt hypad situation och just det här att börja investera i varandra, då tänker jag lite på som analogi private equity när man gör trade sales, att Nordic Capital säljer något industrikapital som säljer något till Altor och så vidare. Det finns väl ofta en logik i det, men man känner väl också lite grann att det kan vara ett sätt ibland att hålla multiplarna uppe. Och samma sak här då, att om AI-bolag börjar investera i varandra, ja, vad säger det? Väldigt volatilt. Och då tänker jag också att när det är så svårbedömt, ja, kanske är det bättre att stå vid sidan om det. Man kanske missar avkastning, men man säkrar ju sitt kapital istället. Ja, men lite så har det varit att vara investerare på Stockholmsbörsen. Men vi har inte den här typen av bolag. Nej. Då kan man ju känna en sån här dag när Stockholmsbörsen är upp eller ner 0,2 när vi har haft 15-procentiga liksom, rörelser på den koreanska börsen. Att det kan vara ganska skönt ibland att vi inte har varit med på ett sätt, men tråkigt på ett sätt att vi inte har den här typen av exponering. Jag tror också att som svensk investerare så blir det en ganska brant inlärningskurva. Plötsligt måste man lära sig hur man har dynamiken i den här branschen. Men jag tror de flesta svenska investerare förstår ganska väl ta verkstadsbolag då, för vi har det på börsen. Det finns en tradition och historik att följa. Här måste man på något vis börja från noll. Och den här volatiliteten är ju också... Ja, det kräver en viss typ av investerare kanske för att orka med det. Ja. Jag tänkte vi skulle gå in på ett par nyheter som har format dagen idag. Och idag har ju Storytel kommit med en rapport. Och det var en rapport som mottogs väldigt bra av marknaden. Den är upp nästan 15% och bolaget höjer sitt EBITDA-guidance för 2026. Har du kikat någon gång eller kanske använt till och med Storytel? Ja, jag tycker det är ett fantastiskt bolag. Vi har haft det i vår egen portfölj just där periodvis då. Här har ju funnits en oro, framförallt kanske kring Spotify, Storytel, att den nisch då som Storytel är inne i lätt kan då, vad ska man säga, angripas av större spelare. Men de har lyckats parera det här väl och här tycker jag att man kanske ska komma ihåg att äga katalogen som de gör då, att man har titlarna och rättigheterna till det. Det är ju ett väldigt starkt skydd. Och att de kan leverera nu trots den här oron är väl ett styrketecken. Så att det känns jättespännande. Jag har en graf där som visar, det är lite kul. Vi har ju både Spotify inom musik och vi har Storytel inom ljudböcker och sen har vi Acast inom poddar. 3 svenska bolag som är väldigt starka i sina nischer. Här ser man ju inte så mycket kanske av Storytels senaste liksom, uppgång, men man ser i alla fall i slutet där en ganska... det är lite krok där. Och från botten har det gått, liksom, att det gått väldigt bra. De har ju fått fart på sin Kul också med Acast. Och det där känns väl mediebranschen... Men, vi minns väl båda när internet kom och så plötsligt förändrades hela annonsmarknaden. Från helsidor i Svenska Dagbladet så skulle man plötsligt börja annonsera via Facebook och sådär. Det blev ju en väldigt stor störning, eller hur man nu ska uttrycka det. Och jag tänker här, och apropå Acast, att poddar har ju verkligen segrat upp de senaste åren som en väldigt stor del av mediemarknaden. Så det kanske delvis det de rider på och sin egen då starka plattform. Jag hoppas det finns tid för alla saker. Både lyssna på musik och lyssna på poddar och lyssna på böcker och titta på tv samtidigt. Och ska man följa momentumstrategin då så ska man väl fortsätta investera i Acast. Att gå på de bolag som redan går bra då. Istället för att försöka plocka upp Spotify på dippen. Ja, men även Storytel då som faktiskt fortsätter att leverera. Absolut. Sen har vi fått rapport från det stora lyxkonglomeratet LVMH. De redovisar ett resultat på 5,7 miljarder euro, vilket dock var sämre än 6,2 som var förväntat. Omsättningen kom in i linje med förväntan och det var ju mycket klockor och smycken som stod för den bästa tillväxttakten på 11%. Samtidigt som det största affärsområdet mode och lädervaror bara stod för 1%. Men trots det här så är börsen ger en tummen upp och den är 2% upp. Så jag tror förväntningarna var nog ganska lågt ställda. Verkligen.
Vi har ju pratat om konsumenten rätt många gånger här i Börslunch. Jag har ju trott tidigare att det skulle kunna vara ett intressant område, men det har varit väldigt besvärligt. Några få bolag, då, Clas Ohlson och så vidare, har gått bra, men på det stora hela har inte konsumenten liksom kommit tillbaka, i alla fall i börssammanhang. Och man såg kanske de här lyxbolagen lite grann som en safe haven då inom konsument, att det skulle vara en grupp kunder som inte är särskilt konjunkturkänsliga. Men de senaste kvartalen har det ju visat sig att även de här bolagen tagit mycket stryk. Så jag tror också att absolut jättelåga förväntningar på LVMH som kan gå upp på en sån här svag rapport. Nu såg jag faktiskt att precis nu, det här var någon timme sedan, så är den faktiskt ner 1%. Så marknaden verkar inte riktigt ha förstått vilket ben den ska stå på än så länge. Men ändå, det var ingen... Även om det var ganska mycket sämre resultatmässigt så verkar aktien vara kring nollan ändå. Så att... Det är mycket Kina som spökar där också. Ja, och jag tror man kan se den kinesiska ekonomin, om man tittar på en graf för LVM, och så ser man ganska tydligt när den kinesiska ekonomin bromsar in, så gick det också mycket tuffare för LVM. Och jag för mig att det var något snack också ett tag om att det var inte lika häftigt eller sexigt att köpa liksom lyxkonsumtion i Kina. Att det där svängde lite. Jag är ingen Kina-expert, men jag för mig också att det har skett en policyomsvängning i Kina. Att tidigare handlade det mycket om att driva export av kinesiska varor, men nu vill man få igång den kinesiska konsumenten för att de har en väldigt hög sparkvot och det liksom hämmar tillväxten då. Och det är klart att en sån omsvängning mot ett mer domestikt fokus kanske påverkar då till exempel import av europeiska lyxvaror, att man vill kanske substituera det mot kinesiska varor istället då. Såklart. Jag tänkte vi skulle gå in på dagens lite huvudakt. Alltså vi ska prata hälsovårdssektorn som jag vet att du är duktig på och har följt länge. Vi hade ju AstraZenecas rapport här igår. Den mottogs väl kanske lite halvsvalt ändå, men det var framförallt den här studien som man misslyckades med som fick aktien på riktigt fall. Precis, och nu har man haft 3 readouts med studier där 2 har fallerat. Och det är klart, naggar förtroendet för Astra i kanten. Ja, mer än så kanske, med 2-siffrig nedgång då på den första studiemissen. Och här har det varit så att Astra har haft en väldigt, väldigt positiv trend i sin pipeline de senaste åren. Och jag tror att Astra också har gått bättre än många andra stora läkemedelsbolag. Och sen när man gör liksom 2 missar på raken, det är klart, då kanske man som investerare börjar fundera på så här, är sviten bruten? Min bedömning, alla de här är ju på något vis statistiskt oberoende av varandra. Att man kanske inte ska göra för mycket av de här. Det är naturligtvis negativt att studierna inte går in. Men det finns mycket annat i pipeline. Yeah. Även här finns ju också Kina då som ett riskmoment som man kanske ser att det skulle varit en tillväxtmarknad. Men att även där då så kommer lite grus i maskineriet för Astra. Yeah. Så att det finns en del negativt nyhetsflöde, men i grund och botten så är det en väldigt solid pipeline. Pascal Soriot har gjort ett fantastiskt jobb. Jag såg och tittar här på den här grafen, så ser man ju faktiskt att på lite längre sikt så har Astra gått betydligt bättre än många av de amerikanska läkemedelsbolagen. Men vad är det som gör att det har varit sån kräftgång här så länge? Och liksom, då blir man lite så här, är hälsovårdssektorn eller de här stora hälsovårdsbolagen, är det en bra och vettig långsiktig investering? En jättebra fråga. Jag är lite partisk, så jag skulle vilja säga att det finns mycket som talar för bolagen. Det är det här gamla vanliga demografi och så vidare. Vi blir äldre, vi blir sjukare. Men så några jättestora utmaningar. Dels USA då, som står för över 40% av värdet av läkemedelsförsäljningen i denna enda marknad. Där har det ju varit väldigt stora policyomsvängningar under nuvarande presidenten. Då, att man försöker tvinga in produktion i USA, forskningsanläggningar ska läggas där, det är stora tullar och så vidare. Och det är klart, när världens med råge största marknad blir problematisk för läkemedelssektorn. Så. Men grafen visar också att problemen har funnits tidigare. Det har varit liksom svårt att få igång produktiviteten. Många bolag kämpar med sin pipeline. Mycket preparat är liksom förbättringar av existerande och så vidare. Så att det är ganska ont om nya terapiområden eller terapiområden som varit besvärliga där man plötsligt gör genombrott då. Ja. Så att här gäller det väl också att vara väldigt selektiv. Att naturligtvis branschen som helhet har bra förutsättningar, hög lönsamhet. Men det är inte riktigt kanske där man vill vara just nu. Nej. Skulle AI kunna bli en förlösande faktor för branschen, att man liksom får snabbare till nya läkemedelskandidater? Förhoppningsvis.
det finns, jag tror kan man kalla det produktivitetsparadox, att trots teknologisk utveckling så är oddsen att lyckas med preparat ungefär densamma idag som de var för 10 år sedan och 20 år sedan, trots mycket mer datakraft och mer avancerade modeller, olika screeningverktyg och så vidare. Så kanske AI kan bli ett genombrott, att man plötsligt blir bättre på att hitta läkemedelskandidater då. Så det skulle kunna vara en, får man säga, game changer. Vi kanske Men där är vi inte än. Nej, jag tänker Glaxo, Sanofi och Bristol Myers Squibb, de kommer ju här senare i veckan med rapporter. Det kanske inte vi ser den utvecklingen redan där, men har du någon känsla inför liksom, de rapporterna? Vad finns det för förväntningar? Förväntningarna är rätt låga. Jag tror också att Astra, den här prestationen då, som man jämför med konkurrenten mycket bättre än det har ju också varit ett strategiskt arbete. Man har fokuserade för ett antal år sedan på 4 terapiområden och har gjort det väldigt, väldigt väl. Så där finns det väl en strategi som har slagit väl ut också. Så att det finns ju bolagsspecifika faktorer som gör att AstraZeneca har gått bättre än branschen. Och där tycker jag att det talar också för det bolaget och jämfört med BMS och GSK som kommer lite senare. Så om jag tolkar det rätt så ska man kunna fortsätta att vara aktieägare i AstraZeneca? Det tror jag. Ja. Det finns ju andra spännande bolag som ligger under själva läkemedelsbranschdelen som håller på med olika typer av lite mer nischade saker. Bland annat då XVIVO som jag vet att du har tittat en del på. Vad händer i det där bolaget? Det är ju väldigt volatilt. Där finns väl 2 rätt tydliga, vad ska man säga, både en tydligt positiv story man kan bygga och en negativ. Det är också en rätt blankad aktie. Den är väldigt högt värderad på innevarande års lönsamhet och även nästa, vilket kanske är blanka caset då. Men man har en beprövad modell, det handlar om transplantation, att man kan ta hand om organ mycket längre. Man bygger också ett system för logistiken kring dem. Att när väl en transplantation måste ske så är det ganska komplicerat för givare och mottagare så att säga, mötas då. Det här har man gjort jätteframgångsrikt och där finns nu i höst så kommer man förmodligen då få antingen godkännande eller inte både i Europa och USA för hjärtområdet. Och det är jätteviktigt för XVIVO. Så här blir det nog rätt nervöst och volatilt inför de här beskeden. Ja. Men med tanke på bolagets historik och att man faktiskt har en väldigt beprövad modell så tycker jag att oddsen talar för att det kommer bli grönt ljus för XVIVO. Och jag har förstått att det till och med är sjukhus som har använt den här metoden trots att den inte riktigt är godkänd. Ja. Därför att den är så effektiv och bra. Precis. Och jag menar, det är ju, man pratar ju ibland om proof of concept inom branschen, att man visar att konceptet fungerar. Och man har ju under rätt många år använt den här teknologin inom andra områden. Så att man har lunga, hjärta, så ska man då utveckla vidare njur och lever som också finns då. Men så att säga, man är liksom inte riktigt lika långt fram inom dem. Nej. Så att maskinerna funkar. Så att men det är ju volatilt då. Ja. Kanske de närmaste veckorna, månaderna. Ja, men det låter som en väldigt bra teknologi som löser mycket problematik så att man kan flytta organ mellan olika kontinenter. Det är så tidskänsligt så att det har varit en jättestor utmaning för branschen. Så varje minut eller timme du kan liksom lägga till gör ett stor skillnad. Ja. Intressant. Och där är ni positiva till aktien? Ja. Sen finns ett annat terapiområde där vi har en del svenska framgångar får man säga inom Alzheimer. Jag tänker framförallt då kanske på BioArctic, men det finns även ett annat bolag som har AlzeCure. Jag tycker det är intressant. CNS då, eller nervsystemet, det har varit historiskt ett väldigt svårt område. Det är svårt att göra genombrott. Och det var väldigt länge sedan vi hade nya läkemedel inom Alzheimer. Och BioArctic, det är ju väldigt omdiskuterat. Det botar ju ingen, fördröjer processen. Men likväl så är det ett godkänt läkemedel i flera marknader. Och sen har vi AlzeCure som på väldigt kort tid fått 2 stora samarbetsavtal då. Bland annat med Eli Lilly som är ett väldigt framgångsrikt bolag. Så det är en fjäder i hatten för bolaget. Och jag vet inte, det är kanske lite önsketänkande, men möjligtvis är det så att efter en väldigt lång period med ont om framgångar inom CNS så börjar vi nu se att det börjar släppa lite för åtminstone BioArctic och AlzeCure. Att det kanske är så att man har kommit så pass långt att man kan börja se fram emot lite mer effektiva läkemedel inom ett par år inom det här området. Ja. Igen också förstås ganska volatila och framförallt AlzeCure har ju gått, tror jag, från
om det var 1,30 till handlas över 6 kronor nu på väldigt kort tid och sådär. Just det. Men det var bara 100 miljoner i market cap från början. Ja, exakt. Och så har man tecknat 2 miljardavtal då. Så att det är en motiverad uppgång. Men det är jättespännande och för den riskvilja så tycker jag att något av de här kan absolut vara intressant. Om vi ska avsluta med någonting annat som vi inte nämnt. Jag vet att du har pratat ibland om Sobi som ett bolag som levererar. Är det någonting som man ska titta vidare på? Ja, de höjde sina prognoser i den senaste rapporten, eller snävade in dem i alla fall då. Så att man kan säga, kalla det lite en mjuk positiv vinstvarning. Och de har gjort det flera gånger och vi pratade om momentum tidigare inom verkstad eller generell trend inom att investera på börsen. Och då tänker man också att även inom då läkemedel att ska man äga några aktier så kanske det är de som redan går bra. AstraZeneca är en av dem, Sobi en annan som höjt sina prognoser. Jättespännande. De är framgångsrika inom båda sina stora områden då som är hematologi och immunologi. Så det var en solid rapport. Så att vinnarna, fortsätt köp vinnare. Är det något annat som du vill att vi tar med oss i hängmattan när vi sitter här i Jag soffan? känner mig rätt nöjd. Det fanns redan som jag har pratat om rätt många aktier. Bra. Då tackar jag dig för att du var med idag i programmet och tack för att ni har tittat idag på Börslunch och välkomna åter imorgon bitti för börsfrukost och även ett nytt börslunch. Tack för idag. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.